Pålextension med armbågarna på balansboll. En balansövning såklart i och med att du har en boll som är instabil. Men övningens syfte det är att jobba med den inre stabiliserande magmuskulaturen. När du gör din extension, det vill säga du kommer pressa armbågarna framåt, då kommer du även aktivera till viss del muskulaturen mellan revbenen och lite grann i latsen. Men den primära muskulaturen här det är den stabiliserande inre magmuskulaturen. Placera bollen framför dig. Sätt i armbågarna så att du får armbågarna under axeln och håll isär händerna. Fötterna ihop. Så ju mer ihop du har fötterna, desto mindre balanshjälp får du. Härifrån sen pressar du fram armarna så långt du kan och drar ihop dem tillbaka. Undvik att dra armarna för långt tillbaka så att du kommer in under dig. För då vilar du. Utan vänd när du har armbågarna under axlarna. Tryck fram så långt du kan. Dra ihop. Tryck fram. Dra ihop. Så du ska stå kvar med kroppen trots att armarna pressas framåt. Så det är hela idén med övningen. Stå kvar med kroppen. Pressa fram armbågarna. Genom att du gör det så får du en längre hävarm. Det vill säga avståndet mellan armbågarna och fötterna blir längre. Det blir mycket tyngre. Fram och tillbaka här. Lugnt och fint rörelsetempo. Fokus på inre stabiliserande magmuskulatur. Så där har du bålextension med armbågarna på balansboll.